Mother, Mariano, Commercial Limited Ägger, Khalid Burka, Park tränar. Sandra Bolin, Lisbeth Bolin, Potta, greet me när de är iväg. Sandra Bolin, Bro Park tränar. Och vi har en lös häst från början. En lös häst. Vi har en tappad ryttare i ITM, Amansita löpning 2021. Fem miss, Donalita snabb ut ihop med åtta, greet me. Följer på tredje, gör fyra, Barium. Fyra Barium har invändigt om sig, nummer tre Far Out. Sen är det nummer sex Crack the Sky. Nummer ett Mystery Night en bit efter då. Täten just nu har väl en fem längder upp bakom där. Två Fickle Mistress. Nummer sju Ode to My Mother har alltså kommit lös. Nummer åtta Greet Me. För nummer fem Miss Donalita in på upploppet i Irish Thoroughbred Marketing. Amasita löpning. Åtta Greet Me. Nummer fem Miss Donalita finns invändigt. Fyra Barium går ganska så bra längst in då. Ett Mystery Night. Sex Crack the Sky försöker ihop med två Fickle Mistress. Mellan hästar nummer tre Far Out. Men det är två hästar som har gått loss. Fem Miss Donalita får invändigt om sig. Ett Mystery Night som bara red rakt fram. Jan-Erik Norrot. Ett Mystery Night. 1-5.